Tjena! Oskar här igen på alla möjliga bibelfrågor. Idag ska vi fortsätta faktiskt, trots att videon heter som den heter här, fortsätta på temat som jag hade innan, det vill säga lagen, friheten i Kristus och laglöshetens ande. Men nu ska vi komma in på just lite mer om vad den här laglöshetens ande håller på med just nu för tiden. Det är så att den har varit verksam väldigt länge. Det står så här i andra Thessalonikerbrevet, kapitel 2, vers 7. Laglöshetens hemlighet är ju redan verksam. Och det säger alltså Paulus för 2000 år sedan. Så vi ska kolla på i den här videon vad som händer just nu. Sen har inte jag alla svaren. Jag kan inte allting. Jag ger bara lite hints som vanligt. Sen får ni tänka själva. Det är det här går ut på. Så häng med så kollar vi nu då på vad det gäller då internetcensur och hackerattacker. Vad håller laglöshetens ande på med just nu? Häng med. Ja, i den här videon då tänkte jag gå in lite mer på just det här med laglöshetens ande och hur den verkar idag. Jag vill inte sitta och peka ut specifika organisationer eller grupper eller personer i det här, för att Bibeln är ju väldigt ospecifik också och kallar ju det här för det stora Babylon, och sen har vi då laglöshetens ande, laglöshetens hemlighet och såna här saker som är verksamma, och folk är ju lurade helt enkelt. Man tror ju att det är rätt fast det är någonting fel enligt Bibeln. Så det är det här, man tror ju att man gör något rätt fast man egentligen inte gör det. Och den är även verksam inom kyrkor och samfund och så här. Så det här är lite svårt att greppa, men jag ska göra det ett litet försök, och några hints kommer jag här med. Jag har som sagt inte alla svaren, och tänk själva. Det är det mitt budskap är i grunden. Men som sagt, laglöshetens hemlighet är redan verksam, så säger Paulus för över 2000 år sedan. Och hur kan vi då se att det här håller på just nu i till exempel då det här i formen av internetcensur och såna här hackerattacker mot vissa personer och kanske mot länder, mot olika saker man vill då bryta ner för att kunna införa då antikriststyre. Nu ska jag börja med att säga att jag tror inte den här gången de kommer att lyckas, utan det här kommer slå tillbaks på dem själva. Så det man försöker göra just nu på internet och på många ställen, där tror jag kommer komma en väckelse ur det här istället. Så jag är positiv, jag är inte alls rädd för det här heller, utan det kommer slå tillbaks på dem som gör det här, för de gör det inte heller med några hederliga motiv, utan de har en agenda som de tror på, men som inte är från Gud helt enkelt, utan det kommer ur det här liberalismen, och där man vill alltså då få bort allting som har med Gud och Bibeln och Jesus att göra också i slutändan. Så även fast man kan göra det med vissa genom organisationer som sägs stå för just Jesus och Bibeln och så här, så liksom försöker man bryta ner det och göra det så innehållslöst så att till slut så är det liksom inget kvar, det är alldeles urvattnat. Men jag nämner inga namn, utan tänk själva, som sagt. Men vad jag tror då kommer att hända här just konkret, och nu måste jag faktiskt nämna ett namn, och vad det här kommer att hetta till rejält, det är just när man försöker gå på presidenter. Och den man försöker gå på nu framförallt är ju då Donald Trump i USA, som vi kan se har gjort väldigt mycket bra saker om man läser sin bibel. Han har ju välsignat Israel, och ekonomin går ju som tåget här borta. Det är ingen som klagar på att de inte har jobb eller pengar längre så mycket, för det var mycket mer när Obama och de här
Bush styrde. Så han har verkligen lyckats med det han har lovat. Han har inte svikit någon direkt, men ändå så rapporterar media bara dåligt. Så att media sitter ju i händerna på de här just laglöshetens hemlighet helt enkelt. De har mycket pengar och försöker styra det här till sin agenda, som är alltså i slutändan då antikrist. Och laglösheten. Man gör det på ett smart sätt som folk knappt märker såklart, och det är därför att det är en slags hemlighet. Men om man läser sin bibel så förstår man vad som är vad helt enkelt. Och då när man försöker då alltså gå på Trump och censurera honom, så kommer ju det alltså att slå tillbaka på dem själva. För han har ju ändå makten emot dem. Han har själv kapital, han har många vänner, även fast han har många fiender också. Så de här som försöker göra det här, censuren, kommer alltså att det kommer slå tillbaka på dem själv, tror jag. Och det kommer vara lite rörigt här såklart. Och det är många stora alternativmediekanaler som har fått sina YouTube-konton borttagna och lite saker. Även svenska partier som man tycker har haft lite fel åsikter. Sen håller inte jag med alla de här heller, absolut inte. Men just det där att man berövar dem deras yttrandefrihet, det är ju ett brott mot både svensk lag, amerikansk lag och många andra lagar. Så vad de här försöker göra är alltså stå över länders lagar helt enkelt. Och de har ju inte själv rent mjöl i påsen och har egentligen ingen rätt att göra så här. Men eftersom de har kapital och makt på internet så försöker de använda sin makt på fel sätt. Men som sagt, jag tror det här kommer att slå tillbaka på dem själva. Och de här attackerna de försöker göra på olika system, även länders, i valgrejer och allt möjligt. Det kommer bara misslyckas helt enkelt. Just eftersom det här kommer i slutändan också bara misslyckas om man läser Uppenbarelseboken. Det är ett misslyckat projekt från början. Men det kommer att lyckas en liten stund, men jag tror inte det nu, som sagt. Utan det här kommer att, det som händer just nu, de attacker man just nu kommer alltså att misslyckas. Men tänk själva och ut där och kolla vad som händer, så får ni dra era egna slutsatser. Det är mitt budskap, som vanligt. Ha det bra.